Jag har sagt från början när jag vaknade till på sjukhuset att jag ska mig själv tillbaka. Och det försöker jag göra på så gott det går, men sen tycker jag att det blir lite motigt när man får avslag på en sån grej som parkeringstillståndet. Handikapparkeringen utanför kiropraktorn på Järnvägsgatan i Landskrona står tom, trots att en av patienterna gärna hade parkerat där. 69-årige Olle Tilliander förlorade båda benen efter en livshotande infektion för 2 år sedan. Nu tar han sig fram med rullstol och benproteser och kan köra egen specialutrustad bil. Men något tillstånd för att stå på handikapparkeringar får han inte av kommunen, med motiveringen att han kan gå 100 meter. Jag har inte de krafterna idag, så jag går inga 100 meter idag. Jag går i 25, så är det nog vad jag klarar. Har de varit och träffat dig? Nej, jag vet inte vem människan är som gör avslaget. Hon har aldrig sett mig. Vad tycker du om det då? Att de näkar dig ett tillstånd utan att se hur du har det när du tar dig in i din bil? Nej, de går väl efter paragraferna bara. 3 gånger har Olle ansökt om ett tillstånd för att kunna parkera på handikappplatser. Och lika många gånger har kommunen avslagit hans förfrågan. Istället får han åka färdtjänst. Vi ringer ansvarig handläggare på kommunen för att få en förklaring. Landskrona staden, Rasmus. Jag har ingenting att diskutera. Alltså jag vill inte vara med i någon tv-program. Nej, Rosmarie Tebring hänvisar till sin chef Britt-Marie Persson, som försöker förklara så gott det går. Tycker inte du, ja. Alltså, låter det inte som att man är befogad att få ett P-tillstånd på en handikapparkering? Alltså det är när man är 69 år och har båda benen bortopererade och går hjälpligt med rullator. Det är ju lite vad läkarintyget sa ju. Det är det man utgår ifrån ju, vad läkarintyget sa ju. Mm. Ni träffar aldrig personerna och... Nej, det tror jag inte. Och på frågan om det är ekonomiskt försvarbart att istället låta Olle Tilliander åka färdtjänst blir svaret. Ja, alltså färdtjänsten ligger ju inte på Rosmarie, utan den ligger ju på en annan enhet som jag inte vet var den ligger ju. Men vad spelar det för roll? Det är ju fortfarande kommunens pengar. Ja, visst är det det. Men alltså jag kan inte svara på dina frågor helt enkelt. Har du gett upp nu? Nej, jag tänker överklaga igen och skicka in en ansökan.